Då tänkte vi skrapa triss här i Nyhetsmorgon, och det gör vi så gärna och håller alla tummar, tår, fötter och knän och vad det nu kan vara för att Sofia ska dra hem storkovan. Välkommen hit. Tack, tack. Du verkar coolum, konstaterade du i pausen här. Ja, jag ser nog coolare ut än vad jag känner mig på insidan. Ja. Men det kan ju liksom bara bli bra, tänker jag. Exakt, det är ju det som är det fina med det här. Ta nu en lott, kör hårt och så håller vi tummarna, som sagt, att det här går så bra det bara kan. Var det någon speciell där, eller gick du bara Nej, på... Nej, jag bara kör på tänker att jag rycker någon nu. Härligt. Vi frågar ju alla om de såg matchen igår. Jag såg inte matchen. Vad härligt på något sätt. Ja, det tycker jag också. Lite befriande alltså, nästan. Totalt ointresserad faktiskt. Du, men, det sköna är att man behöver ju faktiskt inte. Även om vi gottar oss så kan man ju faktiskt göra något annat. Man kan säga så här, du får ju veta hur det går ändå. Ja, exakt. Varsågod och börja skrapa, Sofia. Om inte annat så tjatar vi om detta. Du kan inte missa resultatet. Nej. Då ska vi se då. Vi börjar med många nollor och det tycker jag att vi fortsätter med. Vi ska säga också att du har verkligen ett entourage med dig här i studion. Det tycker vi är härligt. Mm. Många som håller tummarna för dig. Ja. Så då hoppas vi på ett jubel här sen. Ja, vi är färdiga. Exakt. Ja. Känner ingen press där bakom kameran. Nej. Ja, men titta här. Fin, fin första rad. Ja, bra. Du har åkt ända från Hägersten. Jajamän. Mm. Lång resa. Ja. Tunnelbanan hit. Ja. Jag har nästan kunnat cykla faktiskt i det vackra vädret som råder i de södra delarna i alla fall idag. Mm. Du fortsätter med den här härligt. Många nollor-taktiken. Du har en på 100 000 där. Nu har du två faktiskt. Och det är ju inte kattskit. Nej, precis. Jag bara väntade. Det var ju massa nollor där. Men precis, du har koll. Ja, bra. Spännande. Nu har vi två på 500, två på 100, två på miljonen. Det är alltid spännande. Och nu två på 5 miljoner och då avgörs det såklart på sista. Så att det blir X. Det blir som när granen lägger en straff. Precis. Och det blev en 100 000. Ah, ja. Grattis. Tack. Grattis. Vad ska du göra med denna kosing? Jag ska lägga lite nya golv och kanske någon liten resa. Det låter väl jättebra. Det låter alldeles utmärkt. Ingen fotbollsresa då. Nej, men precis. Det vågar vi lova att du skippar. Ja. Tack för att du kom hit, Sofia. Tack grattis. Så mycket. Grattis tack. Mycket.